Då kör vi. Detta är Börssur, Gabriel Mellqvist där, Henrik Mitterman här. Och vi är så tacksamma och glada att vi får sitta här idag med Nalle Wahlroos. Som är finansman, författare, fritänkare. Näringslivets Mannerheim. Kanske lite att ta i. Nej, nu får vi ta om det där. Förlåt. Det är bra bara, du borde jag varna mig. Dessutom hörde jag inte riktigt vad du sa. Och för yngre tittare och lyssnare så är det ju en man som har doktorerat i nationalekonomi och sen varit entreprenör inom finans, inte minst med Mandatum som sin baby, vd och stor privatägare sedan i Sampo, som sen blev storägare i Nordea och i UPM, Kymmene, där du också var styrelseordförande i många, många år. Och Jag kan lägga till en sak som inte blir tokig. Också författare får jag väl säga och självbiografiker. ja, stämde det? Allt det där stämmer. Du glömde bara bort den överlägset största investeringen och det försäkringsbolaget If förstås som vi köpte. Ja, men jag tänkte det var inom ramen för Sampo. All right. Ja. Var det den största succén? Nu var det väl det, ja. Det var en oerhört... Det var rätt tänkt och det blev bra. Och det är viktigt för att jag tror att våra svenska tittare och lyssnare underskattar försäkringsnäringens goda egenskaper som investeringsobjekt. Vi har ju inte så mycket försäkring på börsen i Stockholm. Jag undrar om du har några allmänna lärdomar från branschen? Nej, men jag förstår det mycket väl för att som jag delvis berättar i boken också så underskattar också jag försäkringsbranschens egenskaper ur investorperspektiv. Och det var först efter en ganska lång omgång av att förhandla om att köpa Skandia i sin helhet med där sakförsäkring var bara en liten sideshow som jag sen lärde mig någonting om det och slutligen förstod att vi kunde göra en hel del pengar på det. Är det lika attraktivt idag som investering? Jo, på sätt och vis är det mer attraktivt idag för idag är det ju jättebra skick. Alltså IF är Europas lönsammaste, bäst skötta och ett av Europas största Nordeuropas största försäkringsbolag. Så att det är en helt annorlunda investering för idag är det en lågbeta, en lågriskinvestering in i en bransch som har satts i skick och som producerar stabila resultat och dividender. När vi tog över år 2003 så var det ett helt annat case och därför var naturligtvis riskprofilen någonting alldeles annat. Och avkastningen blev ganska så fantastisk får man säga. Så brukar det ju bli om man tar risk. Brukar det bli det när man tar risk? Ja, om det lyckas. Ja, om det lyckas. Ja. Motsägelsefullt tycker jag, för försäkringen tänker jag på som lågrisk, i alla fall om man investerar på börsen. Köper du aktier i Sampo idag så får det väl vara den tråkigaste delen i portföljen, gissar jag. Precis. Och det är liksom den ger dig en säker avkastning som är i höga ensiffriga tal eller kanske låga tvåsiffriga tal. Men orsaken till varför det var riskabelt år 2003 var ju att det var nedkört riktigt ordentligt under de sista åren av Skandia-ägande och allt vad där tillhörde. Skandia, som jag berättar i boken, var tvungen att försöka få ut så mycket pengar ur sin sakförsäkringsrörelse som möjligt för att finansiera sin expansion i sparrörelsen i USA. Och det där hade lämnat bolaget ganska uttömt på kapital och dessutom var det operativt illa skött. Så att det var en risk. Och när sen Torbjörn Magnusson, naturligtvis och ett antal andra människor, satt det i skick så blev det jättebra. Ja, det här kanske är för tekniskt för tidigt i intervjun, men Sampo kan man köpa också på Stockholmsbörsen, det är noterat på båda ställena. Jag har känslan av att det inte har blivit en riktig framgång, att svenskarna inte riktigt förstått lockelsen. Håller du med om det? Nu är det ju så att svenskar, flesta europeer, vi tänker på oss som mycket internationella, mycket europeiska. Men vilken börs, med kanske undantag av Londonbörsen, som du än tittar på i Europa, är oerhört nationalistisk. Och det finns, jag tror att du kan räkna upp internationella framgångar på europeiska börser, igen London undantaget på en hands fingrar. Och det betyder att en sån här sekundärlisting som Sampos listing i Stockholm, det skulle nog vara ett litet underverk om den skulle bli liksom en stor, enormt likvid notering. Det är ju klart att för stora institutionella, internationella investerare, jag menar 55-60% av Sampos aktieägare är utlänningar, alltså av aktier är i utländsk ägo. Sampo har nämligen en enorm massa små
aktieägare i Finland, så att i numerär så är de naturligtvis en mycket stor majoritet. De stora internationella investerarna, om de ska söka likviditet och köpa och sälja större block, så gör de det nog i Helsingfors. Ja. Men du skriver i boken också lite om svensk bolagsstyrning och om svenskar som ofta menar att det är otroligt viktigt att äga aktier i bolag som ägs av någon med kött och blod. Men i själva verket så har du varit med om en stor framgång med UPM som inte alls ägdes av kött och blod. Har du någon reflektion där? Det är ju det där är en remarkabel skillnad mellan Helsingfors och Stockholmsbörsen. Sen ska vi minnas att det finns ännu en tredje skandinavisk börs, Köpenhamnsbörsen, som är ännu mer annorlunda, för den är verkligen egendomlig. Det kanske inte är relevant med tanke på vår diskussion idag, men med stiftelserna, precis. Men i Sverige tenderar ni att, som du säger, uppskatta ägande med ett ansikte, och ni hänför bolag till sfärer och sånt här. Och i Finland igen så är det i huvudsak bara institutionellt ägande och till och med statligt ägande i många bolag. Och det är klart att det där är helt olika. Sen kan man börja diskutera fördelar och nackdelar av båda. Det är klart att ni har liksom kopierat lite in ett vad ska jag säga, feodalt eller aristokratiskt tänkande också i ett näringsliv som jag ibland finner roande. Men jag tror inte att om vi tar facit i hand, så skulle jag nog ändå säga att den svenska erfarenheten har varit bättre. Ni har skapat en både mer likvid och mer dynamisk marknadsplats än vad vi har i Finland. Fast det är roligt, du är ganska kritisk mot dynastierna. Du är positiv till Wallenberg-familjerna, så att de har lyckats väl, om jag läser rätt, men ändå ifrågasätter arvsrätten, eller vad man ska säga, att du får positioner på grund av vem som är din pappa. Det är dynastier, jag försöker säga det där nog flera gånger, och särskilt sen i de alldeles 2 eller 3 sista styckena i boken. Där jag försöker säga att jag är europé, och jag tycker inte som Bill Gates att barn inte ska få ärva. Tvärtom, jag tycker att det är fullständigt naturligt att barn ska få ärva och upprätthålla en livsstil som de har blivit vana vid och så vidare. Och om de råkar ha fallenhet för det och intresse för det, så kan de också sköta en del av de pengarna. Men att det var jag har problem med, liksom, och det problemet baserar sig delvis också på erfarenhet, att man i familjebolag, om jag använder det begreppet, förbigår kompetens till förmån för genetik. Och det är nämligen man kan ju säga det så här, att på den tiden privata förmögenheter bestod av mark, gårdar, så kunde man ännu förstå det, för det är så här, jag vill inte försmå komplexiteten i jord- och skogsbruk, men det är ändå en hel del enklare än till exempel artificiell intelligens eller någonting sånt här. Och på den tiden var det ganska naturligt att det gick från far till son. Också delvis för man ville inte splittra gården och så vidare. Men i dagens värld, där det är ganska jobbigt och komplicerat att leda bolag, så har jag nog en begränsad förståelse för att man vill ta risken med någon familjemedlem genom att primärt söka bland familjemedlemmar för att hitta en ny vd till exempel. Då är det bättre med kompetens än genetik. Ja, men det här, nu talar jag om att leda bolag, jag talar inte om ägande. Jag har stor förståelse för att som sagt, att människor ärver och äger, och att det går ner i generationer. Men när det gäller praktisk ledning av de där bolagen, så tror jag faktiskt att du måste ha en ganska klar kompetensprövning. Med risk för att vara tråkig och teknisk, i Sverige har vi valberedningar och en viss institutionell praxis. I Finland, rätta mig om jag har fel, så är valberedningar inte lika vanligt. Någon sa till mig att Sampo var mindre populärt bland svenska institutioner för att man saknar valberedning. Stämmer detta, och har du någon tanke om det? Jag tror inte att det stämmer att Sampo har en valberedning, men den är styrelsens interna valberedning. Ja. Och detsamma har UPM Kymmene också, för jag tycker att det här är på gränsen till brott mot aktiebolagslagen att ha de här eländiga valberedningarna som ni har. Som ni upplever att det är jättedemokratiska, då ni ger all beredningsrätt till de 4 största aktieägarna. Jag vet inte om det är en särskilt bra definition på demokrati, eller om det nu är demokrati man eftersträvar, men det är så ni brukar ibland sälja det där konceptet. Jag tror ju att det är oerhört mycket bättre att en kompetent
kommitté inom styrelsen, i allmänhet ledd av ordföranden, funderar på hur väl det här styrelsearbetet fungerar och vilken typs kompetens vi kanske ska ha med här. Jag har suttit i vardera. Jag har suttit i Nordea och i Skandias valberedning under i det svenska systemet, och jag har alltså lett Sampos och UPMs valberedning under många år med ett så att säga internt system, och jag har liksom inget problem med att välja vilket är det bättre för aktieägarna. Du uttrycker i boken en kritik mot den politik som omformulerades efter finanskrisen, där man reglerade bankerna hårdare och högre kapitalkrav. Vad har det lett till? Jag skulle kanske först säga att jag också sätter det här i ett lite större perspektiv och försöker påminna läsaren om att det ju faktiskt kring år 2008 skedde en sån svängning i hela det, ska vi säga, samhälleliga eller politiska klimatet. Efter 25 år eller så av det vad vi kallar nyliberalism så blev det populärt att tala om statliga investeringar, om regleringar, om statsledning och sånt här. Och nu har vi levt de senaste 17-18 åren i den typen av atmosfär. Och det där har ju sen haft konsekvenser för en massa andra saker. Till exempel då just hur man ser på hur man leder och utvecklar bolag. Det som ju hände som en konsekvens av den här regleringsvågen som följde år 2008 var ju inte särskilt skadligt inom det industrihandel och sånt här, utan den riktade sig mot finansnäringen. Den var inte särskilt stringent eller störande i försäkringsbusinessen, men när det gällde banking så hade det en mycket stor effekt, för att man införde både en massa galna detaljregleringar om hur man ska fatta beslut i banker, hur styrelsen ska se ut och vem som får sitta där och vem som inte. Och så dessutom införde man mycket stringenta kapitalkrav på ett sätt där man bedömde kapitalbehovet mycket strikt utgående från risken i kreditportföljen. Och resultatet av det här är ju det att banker har varit tvungna att ta ett antal steg bakåt och bli liknande institutioner som de var när jag började min bankkarriär i mitten på 80-talet. Gråa, tråkiga, riskaverta institutioner. Och det var kanske meningen att det skulle bli på det här sättet, och det är kanske bra att det är på det här sättet. Men då måste vi minnas att någon annan institution måste tillhandahålla det riskkapital som näringslivet behöver. Men det är där vi har private credit idag. Där kommer private credit, men nu börjar folk bli oroade om private credit eller vad. Så jag vill bara påminna att om vi vill ha ett dynamiskt och växande näringsliv som utvecklar nya businessar, nytt värde, nya arbetsplatser, så måste ju någon ta risk. Och då är det en bra fråga om egentligen att vilken institution eller vilka institutioner eller med vilken fördelning mellan olika institutioner är det mest effektivt att bära den där risken. Och jag är så gammal att jag kommer tillbaka från mitten av 80-talet i Finland, då det egentligen fanns mycket lite privatkapital, nästan ingenting. Alltså allt det som fanns så var bundet till familjebolag och sånt annat, och liksom den mängd privatkapital som fanns till för nya investeringar var obefintligt lite. Så bankerna spelar liksom rollen av equity-investerare, av mezzanin eller så att säga risklånegivare, vanlig lånegivare. De var fastighetsägare, aktieägare, bankerna var allt. De var maktcentra och de var tillhandahållare av alla typer av kapital, vilket betyder att bankerna var alldeles för riskabla institutioner naturligtvis. Det var inte en bra struktur. Men jag är inte riktigt säker på att den här strukturen vi nu har är riktigt den optimala heller, åtminstone om vi talar Sverige och Finland. För att vi har ju klart sett att USA har backat ut ur det här. Och man har liksom gjort sig av med stora delar av Dodd-Frank Act som var det stora regleringsinstrumentet, och insett att man måste ha en flexiblare finansiell sektor och framförallt banksektor för att det ska bli bra. Tror du att Europa också kommer att gå den vägen? Det är helt säkert. Och Europa har redan börjat i liten skala, och i deklarationer som har kommit till och med från kommissionens ordförande så är den där skalan lite större. Så det är klart att vi går i den riktningen, men som alltid så är Europa långsamt och trögt. Samtidigt går ju
Jag tycker bankerna går bra och jag tycker att Europas banker idag ångar på som tåget på börsen. Det gör de, men det är kanske inte det vad det här handlar om. Nej. Man kan göra jättemycket pengar, det vilket vi visar i tiden i sakförsäkring, genom att ta mycket lite risk och så att säga få allting att fungera väl. Problemet är bara det att de här bankerna vars börskurser stiger ganska bra är kanske inte de mest effektiva tillhandahållarna av den kredit som företagare, startups och andra behöver. Så marknaden värderar upp att det är en lägre risk och då kan vi få lite högre värdering på. Det är klart att en bank som lyckats åstadkomma en kapitalavkastning på låga eller mitt dubbelsiffriga tal får lätt ett P-tal på närmare 2 eller någonting sånt där. Och det är ju det som vi har ju gått från det att när det var som värst den här krisen någon gång 2009 och de facto många år efter det så var ju Deutsche Bank nere som lägst betalar börsen 30% av dess bokvärde på dess kapital. Så det har ju funnits en hel del att komma upp. Och till och med Nordea tradar ju ner till om vi tittar de lägsta nivåerna, det var ungefär 50%. Det var visserligen inte länge, det var bara fråga om en månad eller något sånt där, när den tradade på 50% av bokvärde och sen kom den ganska... Men det är alltid att du som kan de här grejerna. En banks bokförda värde, det är väl ganska enkelt att räkna ut. Alltså det är tillgångarna. Liksom. Men ett verkstadsbolag, hur ska man se på det? Det är naturligtvis som... Bokfört värde och historiskt värde på kapital är ju egentligen en alldeles värdelös storhet. Utom i bank va? Jo, men det är till och med där för att du måste ju sen gå och kolla om den där kreditboken faktiskt kommer liksom att hålla. Det vill säga att du inte kommer att få stora kreditförluster. Men naturligtvis om du går till ett verkstadsbolag, om vi nu ska vara ännu mer då dramatiska, så att gå och titta på en tech-startup. Jag menar, de har ju allmänt negativt bokvärde. Så det är ju klart att liksom en sån här price to book säger absolut ingenting. Nej. Du var styrelseordförande i Nordea under många år. Var det kul? Nej, jag tror att jag i en intervju sagt att det är ett skitjobb. Eller det var åtminstone då ett skitjobb för att det var just den tiden då de här regleringarna välde på. Alltså det kom nya krav på allting med en takt som var alldeles slående. Och samtidigt var ju, i och med att Nordea var nog den största bank, så var vi ju liksom först ute i skottlinjen när det gällde en del saker, penningtvätt till exempel. Sen har det visat sig att Nordea var långt ifrån den största skurken i det avseendet. Vi var nästan bäst i klass, nästan, det kan man diskutera alldeles exakt, men vi var långt ifrån de som var dåliga. Så det var ju inte någon bra tid, det var inte en skojig tid att vara ordförande. Men finns det en skojig tid med tanke på det vi diskuterade, regleringarna, har inte styrelsearbetet blivit permanent? Det beror på hur den är personlighet. Om du är en skicklig, dedikerad regelman, så är det här ju ett underbart jobb för dig. Det är något för dig, Gebbe. Verkligen inte. Vi pratade om hur man ska värdera banker. Har du något favoritnyckeltal generellt? Nyckeltal? Nej. Det där med nyckeltal tycker jag att det är ju en snabb och enkel sån här liksom basgrej med vilket du kan titta och där du inte kan titta mellan branscher. Det var ju det vi liksom pratade om. Så snart du går utanför en bransch så berättar den ingenting för att sätta att bokföra tillgångarnas värde är helt olika. Så att, inom en bransch så naturligtvis något liksom vare sig det är avkastning på kapital eller någonting sånt där. Så det är klart att den berättar någonting, men den berättar ju inte nära nog hela historien. Och det här blir ju allra mest pinsamt uppenbart när du går in i vad man brukar kalla den nya ekonomin, där man som sagt har då negativt kapital eller negativt bokvärde, där man har ofta, man kan till och med sakna försäljning helt och hållet, så du har ingen liksom price to sales än, du har ingen price to book, du har ingen price to sales och så vidare. Och till slut så gäller ju allt att skapa dig en trovärdig bild av framtiden. Och hur trovärdig den är så kan man ju sen diskutera. Så att när det där med att slå sig fast vid något enskilt nyckeltal är nog ganska onödigt. Du har förvaltat ditt pund väldigt väl. Tagit stora risker i Sampo. Jag har inte tagit så stora risker. Jo, men allt är ju relativt. Okay. Du skriver i boken att du la ungefär 80% av din privata förmögenhet på Sampo-aktier. Och det ägde lite drygt 2% tror jag, av bolaget. Hur förvaltar du ditt pund idag? För det första är det inte jag som förvaltar det, utan det är då främst min son. Och det förvaltas i några stora
holdingbolag och deras portföljer sammanslagna är mycket internationella. Det finns ingen fokus på vare sig Finland eller Sverige. Jo, vi äger lite aktier i några finska bolag, men säg att till och med sammanlagt så står det för mindre än 10% på hela portföljen. Och då vår största enskilda kapitalinvestering liksom globalt faktiskt är lika stor som alla de här finländska sammanlagt, till och med kanske större. Mycket investeringar via fonder i både private equity, lite i venture capital som inte har varit särskilt spännande på de senaste 5 åren och så vidare. Så det är mycket diversifierad portfölj och både vad gäller bransch och vad gäller liksom region. Får man be om något namn på de här finländska bolagen som ni äger? Jag tror jag säger i boken att vi stannar kvar i Mandatum och UPM Kymmene. Jag har sålt större, vi har lite Sampo-aktier också, men det är mycket lite jämfört med vad det var då i tiden. Mandatum gick ju jättebra. Jag tror att vi har sålt en del av det nu också. UPM Kymmene har träffats av samma, visserligen kanske inte alldeles rättvist, för UPM är ju så mycket mer internationellt än de andra nordiska skogsbolagen med sina enorma massabruk i Uruguay och sina fabriker i Kina. Men den har träffats ganska mycket av de problem som skogsindustrin just nu har med mycket höga råvarupriser och kontinuerlig nedgång på pappers och till och med kartongsidan. Men det där, sen, som ett ytterligare namn kan vi kanske då bara nämna, vi köpte in oss så där medelstort i Wärtsilä då när det var som ungefär lägst värderat, och där har ju en svensk verkställande direktör gjort ett jättebra jobb, och det har vi i liten skala vunnit på. Och förlåt, innan du går vidare. Nej, men jag vill stanna, det är du som går vidare. Okej, du vill stanna, vad bra. Nej, men jag vill höra mer om din syn på skogsindustrins utmaningar generellt som ändå lever i nu. Du nämnde det. Du ser den kanske ännu mer intressant i Finland, därför för att vi har ju ett extra problem med det att råvarubasen har försvunnit eller har blivit mycket begränsad. Och det är inte bara det vanliga. För att man inte kan köpa från Ryssland? Eller? Exakt. Ja. Det är en kombination av 2 saker. Det första är det att vi har en mycket kontroversiellt nog en föga skogsindustrivänlig inställning till råvaruförsörjningen för virke och massaved i Finland, utan att gå in på detaljerna. Alltså råvarupriserna har gått upp i skyn på grund av en liksom delvis negativ regulativ och en negativ politisk inställning till att överhuvudtaget fälla särskilt mycket skog. Och det här sen kombinerar naturligtvis med att efterfrågan på framförallt de vanliga tryckpappersprodukterna har ju hållit på att falla i 15 år. UPM Kymmene har spelat skickligt det här spelet med tryckpappers efterfrågans kontinuerliga nedgång. Men råvarufrågan kan ju liksom ingen egentligen göra särskilt mycket åt. Men också där har UPM en lite bättre sits, för att långt över 50% av den massa UPM produceras i Uruguay. I 2 jättelika bruk. Vi öppnade för 2 år sedan världens största cellulosabruk som gör 2,1-2,2 miljoner ton cellulosa, vilket är ungefär 10 gånger mer än ett typiskt svenskt sånt här eländigt bruk som ligger i någon dal där uppe någonstans. Där du kommer ifrån. Ja, men det är en intressant utmaning. Jag tror att skogsindustrin har en fantastisk framtid framför sig, därför för att världen måste ju och vill ju bort från plast. Och vi byter med andra ord fossila molekyler mot biologiska molekyler. Och det är en megatrend som kommer att fortsätta massor med år. Och som du naturligtvis redan nu har sett mycket av, främst då det gäller förpackningar, börjande med McDonalds hamburgerförpackningar som var plast och nu är kartong. Men det finns liksom ändlösa mängder av applikationer av det här där man ska göra sig av med fossila molekyler och ersätta det med biologiska. Och det kommer att vara en jättestor grej. Spännande. Och där är UPM Kymmene med i matchen? Ja, en ganska ledande i europeiskt perspektiv åtminstone. Så att det är ett spännande bolag tror jag på sikt. Jag är bitter för jag känner att jag tycker alltid att skogsaktier ser billiga ut och sen så blir det bara värre och värre hela tiden. Det gick ju nog bra. UPM gick jättebra det där fram till ungefär
Ukraina-krigets början, då det här råvarukrisen började trycka på. Även om UPM fortfarande har gjort alldeles hyggliga resultat och så där, så är det inte liksom den där fullständigt otroliga penningmaskinen som den var under, säg 5 år innan Ukraina-kriget. Kanske en väldigt snabb fråga innan vi lämnar skogen då. När vi pratar om bilar så förstör Kina allting. När man pratar om skogen säger en del analytiker till mig att man odlar bambu och eukalyptus, att även liksom den kinesiska skogsexporten kan bli en väsentlig konkurrent på den globala marknaden. Jag vet inte om du har en uppfattning. Inte en chans. Nej. Kina har ingen fiber. Det finns ingen fiber där. De importerar all sin fiber alltså i form av cellulosa. Det finns inga skogar i Kina. Eller, jag menar, det är klart det finns lite skogar, men det finns inte kommersiellt skogar att utnyttjas i en kommersiell omfattning. Och av den orsaken, så, bara för att ge dig ett exempel, tryckpapper gör du ju normalt genom att kombinera en ganska liten mängd cellulosa med mekanisk massa, det vill säga alltså slipat trä, utom i Kina. För det finns inget trä att slipa. Så allt kinesiskt tryckpapper är gjort på cellulosa, vilket är betydligt dyrare egentligen, eller borde vara dyrare. Sen tar de större delen av sin cellulosa från Latinamerika, där det är eukalyptuscellulosa som är billigare. Ja. Men poängen är det, den här sagesmannen som har sagt att det att kineserna kommer tungt i skogsproduktsmarknaden eller pappersmarknaden vet nog inte särskilt mycket vad han talar om. Tack. När vi ändå är inne på bankvärlden och du sa att det var mindre roligt att vara styrelseordförande på den tiden i Nordea. Vilken bank är du imponerad av idag i Norden? Alltså jag måste säga att Nordea har skött sig jävligt bra. Så att Frank Wang Jensen har varit en utmärkt vd. Sen kanske, som jag säger också i boken, så var det lite orättvist mot hans föregångare Kasper von Koskull, för det var han som gjorde liksom grovjobbet, om vi säger på det sättet. I och med att han satt igång gjorde de stora investeringarna både i IT-infrastrukturen, flyttade banken till Finland och diverse andra saker som liksom bleddes och förde den här liksom genomförde uppstädningsarbete när det gäller alla anti-money laundering och hela den här liksom anpassningen till det nya regelverket. Kasper satt igång allt det där. Sen har Frank gjort ett fantastiskt jobb av att ta det vidare därifrån. Så det är nog en jävligt bra bank och den har gått bra och den går bra. Och nu när Nordea liksom har lyckats integrera sin nordiska bankplattform, för det var ju den stora utmaningen så där businessmässigt under den tid jag satt som ordförande, att vi skulle få ihop det där, för att intill dess hade det nu varit 4 olika banker, det var bara struntprat att det var liksom en bank. Ja. Och det gjorde man då främst genom den här enorma IT-investeringen på 12-13 miljarder kronor, som sen förde alla produkter och system i princip på samma plattform. Annars är det väldigt olika de här nordiska eller svenska bankerna. Har du någon reflektion kring det? Alltså Nordea versus SEB, Handelsbanken, Swedbank. Du har ju haft kontakt med dem allihopa. Jo, man har levt ett långt liv så är det svårt att undvika den här kontakten. Men det är fascinerande hur många som nästan gick ihop, de diskussioner du beskriver. Ja, men det var ju liksom en egendomlig tid där det fanns bankernas primära distributionsnät var ju deras filialnät. Med undantag för storföretag. Men både små och medelstora bolag och privatkunder sköttes i filialnätet. Handelsbanken skötte till och med storbolag i sitt filialnät. Och då tittar man, när man räknar på synergier, framförallt på filialnät och hur man ska kunna kombinera det. Och då kommer man normalt till slutsatsen att det finns stora synergier om man slår ihop 2 banker inom samma land, men inte så stora synergier om man går mellan 2 länder, för då finns det inte filialnät att slå samman. Och det som ju har hänt i banking är ju det att filialen har förändrats och deras betydelse har sjunkit dramatiskt. Och det ser ni ju mest konkret nu att Handelsbanken har problem. Liksom. Jag menar inte problem med litet PD, jag försöker inte göra hela det. Men i varje fall den klassiska handelsbanksmodellen har ju liksom stött på patrull. Eller va? Och det finns en mycket enkel förklaring till det, för att banking håller på att bli totalt digitaliserat. Jag menar, hur ofta har du gått till ett bankkontor? Nej, det händer inte. Nej, exakt. Det fanns en tid då man gick till bankkontor en gång i veckan eller något sånt där. Och nu är det knappast någon av oss som någonsin besöker ett bankkontor. Och det betyder ju att allt det vad vi gör
inom ramen för det vi kallar banking gör vi över vår laptop eller vår iPad eller någonting sånt där. Och det gör ju att en bank som har byggt sin strategi på liksom att ha ett välorganiserat filialnätverk så är inte en vinnare, utan det är den som har den goda IT-plattformen som är vinnaren. Och det betyder ju också att synergierna i att slå ihop banker blir helt annorlunda. För det där med att slå ihop filialnät, det spelar inte någon stor roll. Det viktiga är att få möjligast bra produkter och tjänster på en möjligast effektiv digital plattform. Så om du fick önska dig en strukturaffär inom europeisk banksektor framöver, inte för en egen vinning utan för det allmänna bästa? Det är en intressant fråga, ska banker bli större eller inte? Jag är inte riktigt säker på det. För att det som den här digitala plattformen också för med sig är det att det uppstår ett nytt slags liksom optimum i storlek. Alltså, det var länge man trodde att det var jätteviktigt att banker ska vara internationella, globala. Framförallt i investment banking så skulle man ju vara liksom liksom global. Investment banking har inte varit särskilt liksom hot på de senaste 20 åren. Och när banker blir digitala så du kan argumentera att när du en gång har en digital liksom plattform så ju mer du kan sätta på den desto mer lönsamt blir det. Men det är inte riktigt på det sättet, för att vi har fortfarande nationalstater. Och nationalstater har olika regleringar, olika vanor, olika kulturer. Så banking är annorlunda också inom de europeiska. Den är helt annorlunda här i Frankrike än vad den är uppe i Skandinavien och så vidare. De här ligger ju liksom 20 år efter det vad vi har i Skandinavien när det gäller digitalisering, och här finns filialer. De håller nu på att skära ner sina filialnät och så vidare. Och det här betyder att försöka slå samman banker som lever i olika regleringsvärldar med olika kulturer, vilket vi har lärt oss delvis den hårda vägen, är svårt och ger sällan de synergier vi trodde på. Så att jag tror faktiskt att de här bankerna vi nu har i Norden, som vi här har nämnt namn på många redan, de är approximativt liksom optimal storlek. Det att någon Deutsche kan vara lite större i sin volym, kanske inte alltid i marknadsvärde, spelar inte så jävligt stor roll. Du har ett mycket bredare spektrum av storlek på banker som fungerar på ungefär samma lönsamhetsnivå. Men du undersökte noggrant möjligheten att slå ihop Nordea med Deutsche? Jag vet inte hur noggrant det var. Jag hade i 2 separata omgångar diskussioner om det. Den ena på mitt initiativ, det andra på min vän Paul Achleitners initiativ. Det hade mycket lite att göra med egentligen underliggande synergier. Det hade att göra med det att Deutsche värderades så oerhört lågt relativt till historiska nivåer eller boknivåer. Och jag kände ett visst intresse för det där, som jag säger i boken. Skulle min första propå ha gått igenom, så skulle det nog inte på kort sikt ha blivit någon bra affär, för Deutsches kurs fortsatte att komma ner. Det såg billigt ut, men det blev billigare. Det blev ännu billigare, tills den nu sen småningom har börjat kliva upp ur den där gropen. Men den där gropen, den låg i en grop i 15 års tid. Och det berättar ju dig någonting om hur mycket det fanns att städa och hur stor misstänksamheten mot Deutsche var. Borde jag köpa aktier i Deutsche Bank idag? För det första ger jag aldrig aktietips. Det är liksom en bra regel för livet. För det andra så Deutsche är naturligtvis en mycket bättre bank idag än vad den var för 10 år sedan. Dessutom har ett antal sådana här, ska vi säga, hotbilder som hade att göra med regleringar och rättsprocesser har försvunnit, för de där, framförallt de amerikanska processerna är ju liksom slutförda. Vi vet vad de blev att kosta. Så vi vet mycket bättre. Dessutom har den där kreditboken suttit där med alla sina halvrutna delar i 15 år, och vi vet att det kommer antagligen inte särskilt många nya överraskningar därifrån. Så Deutsche är en mycket mindre riskabel placering än vad det var för 10 år sedan. Du skriver mycket om finanskrisen i del 3 av memoarerna. Finanskrisen alltså 2007 till 2009-10. Du såg den komma, och det säger jag inte för att smickra dig, utan vi kan ju se i olika tidningsklipp att du var tidigt ute med att varna för finanskrisen. Inte att det skulle bli precis den 15 september med Lehman Brothers, men du såg liksom de där tecknen i skyn. Ja, det är jättevänligt att du säger på det här sättet. Jag skulle kanske inte gå riktigt så långt som du säger. Jag var ganska övertygad om år 2000
att en hel del tillgångar var övervärderade i aktiemarknaden. Vi sålde bort aktier. Men jag såg definitivt inte omfattningen på det som höll på att komma. Jag såg ett antal moln, till och med ganska stora moln i himmelsranden, men det var helt obegripligt för mig att det här kunde skena iväg till en sån katastrof som det var. Och på sätt och vis, om jag nu igen skulle vända om och säga att det hade jag på sätt och vis rätt i. För att finanskrisen var ju över ganska snabbt. I USA tog det mindre än ett år. Liksom på sommaren 2009 så var börserna stabilt. Redan på våren 2009 var börserna stabilt på väg uppåt. Och det amerikanska finanssystemet var i huvudsak reparerat. I Europa hängde det kvar längre för att vi gör ju allting så långsamt. Så att det blev. Men i varje fall, finanskrisen var sen sist och slutligen inte så allvarlig. Utan det som gjorde den allvarlig var just det som jag hänvisade till tidigare. Att den kopplades framförallt i Europa ihop med liksom ett skifte i sättet som vi tänker på samhälle och politik. Du kunde säga en liksom tvärgir vänsterut. Så de politiska konsekvenserna var större? Politiska konsekvenserna var enorma för att det fanns ett uppdämt, efter 25 år av nyliberalism eller vad du vill kalla det, fanns det uppenbart ett uppdämt liksom, tryck från, kalla det vänster. Och med droppe i finansmarknaden så var ju liksom alla ute, till och med ett antal liksom konservativer som trodde att nu ska jag hänga med på den här vågen, så ändrade jag till åsikt och började tycka att saker och ting har skötts åt skogen och alla var arga på Alan Greenspan och så vidare. Och det blev liksom ett jävla oväsen som egentligen hade ganska lite att göra med själva krisen, utan var en politisk reaktion där man grep den här krisen som ett exempel på att kapitalismen är fundamentalt instabil och så vidare. Och det blev mer av planekonomi. Alltså jag menar, minusränta i högkonjunktur och vi hade köp av obligationer, alltså om vi går i förlängningen. Ja. Det är väl en konsekvens av det som hände 10 år tidigare? Liksom. Det är det. Och det är ju alldeles klart att vi har levt i en helt annan miljö de senaste dryga 15, snart 20 åren än vi gjorde åren innan dess. Och jag menar, även om politiken nu verkar att hålla på att vända högerut igen, både i Europa och USA, så är det en lite annan höger. Alltså den här libertarianska liksom frimarknadshögern har nog inte riktigt kommit igen. Reaganomics är inte här. Reaganomics är inte här, utan Trumponomics är nog något lite annat. Hur påverkar det tillväxten på det är en oerhört komplicerad fråga. För nu, det triviala svaret är ju nu att vara upprörd över tullar och sånt här. Och det här är ju inget bra. Jag varken hör till den skolan eller jag kan spendera en hel del tid för att argumentera för att Trumps initiativ vad gäller tullar är kanske inte en så dålig idé. Tullar är, om jag ska säga det enkelt, tullar är en skatt bland andra skatter. Det är en skatt på utrikeshandel, lätt förenklat. Och det är lätt att argumentera. Vi har haft jättelåga tullar jämfört med historiska nivåer, vilket liksom i grunden betyder att antagligen är skadan av lite tullar ganska liten. Jämfört med det vad man kan vinna på att använda de pengarna och göra sig av med riktigt korkade skatter som har stora negativa effekter på nationalekonomi. Så om du liksom teoretiskt sett skulle göra det här precis rätt, införa låga tullar och tvinga Kina, Indien att verkligen följa WTOs regler och liksom verkligen föra en öppen utrikeshandel utan restriktioner. Jag borde kanske nämna Japan där i samma sammanhang. Och sen lägga någon slags småtrevliga tullar 10-20% in i det. Så tror att skadan är oerhört liten av det här. Och om det här sen kan hjälpa en att göra sig av med liksom riktigt dumma skatter, så kan det ha en till och med betydande tillväxt, positiv tillväxteffekt. Och vilka är de riktigt dumma skatterna? Det varierar från land till annat. Jag tror att det första jag skulle vilja säga där är att det är en svår fråga att besvara därför att det finns så jättemycket missförstånd och direkt vilseledande information när det gäller skatter. Det finns massor av europeiska länder som, jag vill inte använda
verbet ljuger, men det ligger nog inte så långt ifrån, om sina skattesystem för att inte verka alltför aggressiva i den internationella skattekonkurrensen. Det är jättelätt, alla rusar och skäller ut ett litet land som Irland för att de liksom är ojusta med sitt beskattningssystem. Då samtidigt större ekonomier som Italien blir ett av Europas större skatteparadis. Eller va? Och det finns hur mycket till, jag nämner nu bara det här exparet så att säga. De har väl lyckats jättebra. Vad är det för fel att konkurrera med skatt? Nej, tvärtom, jag är det första nu, Henrik, måste du säga. Nu stal du mina... Förlåt, liksom. sorry. Nej. Men jag brukar säga till Henrik att man urgröper ju ett skatteunderlag när man konkurrerar så mycket med låga skatter och att det skapar ett strukturellt problem på lite sikt. Det där med skatteunderlag som någon slags målvariabel är nog en mycket diskutabel sak. Jag tror att det är oerhört viktigt att lägga, och det gör vi på många andra sätt också, det är oerhört viktigt att lägga band på den liksom normala politiska processen när det gäller just beskattning. För att, och det gör ni. Jag menar, ni har ju en långvariga överenskommelse om budgetbalans i Sverige som ni har kört med, som är införd av sossarna från början. För att de har liksom insett att den här parlamentariska processen är faktiskt inte särskilt effektiv när det gäller skatter. För det är så jävligt mycket roligare att spendera de där pengarna än att liksom än att vara nog småsnål med skatterna. Och därför har man kommit också inom våra politiska processer, och Sverige är ett alldeles utmärkt exempel på det, med nya regler som på sätt och vis begränsar liksom handlingsfriheten för parlamenten. Det är ju inte liksom särskilt långt därifrån att gå och säga att vi måste också ha internationella regler som för i samma riktning, och där är ju naturligtvis skattekonkurrens det allra bästa. Ju mer skattekonkurrens du har, desto svårare är det för individuella länders parlament att fatta korkade beslut för att de inte förstår konsekvenserna av vissa typer av skatter. Men motsatsen var ju också att obligationsmarknaden till exempel bakband ju politiker förr i världen. Liksom reformerna i Sverige i mitten av 90-talet kom ju väldigt mycket av att Skandia, som du ju känner väldigt väl, inte minst på den tiden, vägrade att köpa svenska statsobligationer 1995 tror jag det var. Björn Wollrath på Dagens Industris eppa. Vi köper inte fler statsobligationer. Och det var ju katalysatorn för förändring. Men nu känns det som att nu förlitar sig alla på att ett sånt här katastrofland som Frankrike kommer ändå få stöd från den europeiska centralbanken i Frankfurt som kommer att köpa obligationerna. Ja, Frankrike ramlar nu ner, nu kommer jag inte ihåg vad det är, Moody's eller Standard & Poor's som tog ner dem till single A. Ja. Och det där, och om du räknar vad det kostar Frankrike i termer av att då betala ränta på en massiv statsskuld, för ränteskillnaden mellan AAA och single A är ganska betydande. Så den där mekanismen finns där, den är inte lika personifierad som i Björn Wollraths utspel. Men det sorgliga med alla den här typens mekanismer, alltså marknadsmekanismer som ska sätta band på politiska processer, är ju nog det att det tyvärr fungerar för långsamt. Det är bra att arrangera seminarier för riksdagsmän och förklara åt dem hur farligt det är att vi tappar vår credit rating eller vi blir downgradade med en notch eller något sånt där. Men det är ingenting de liksom biter på sig där ordentligt. Och det är därför som du måste ha den typs överenskommelser som ni har i Sverige och som vi nu faktiskt inför i Finland. Vi befinner oss här i Frankrike. Jag har ju skrivit mängder av krönikor om katastrof i det här landet makroekonomiskt. Delar du den synen? Alltså är det en kris i Frankrike? Det är klart, det har varit en kris. Men det är en kris på så många nivåer. Jag menar, titta nu först. Vad vi har över hela Europa nu är ju en alldeles fundamental kris i tvåpartisystemet. Det finns ingen land kvar. Alltså, vi levde i 50 eller 100 år i välfungerande tvåpartidemokratier. I jättemånga länder, Tyskland som vi vet av historien, så fanns det ett avbräck då det var liksom inga eller enpartisystem. Men om vi tar det överlag så har ju liksom England, Frankrike, Tyskland, Italien, bara för att ta de största och massor av de mindre, i princip varit tvåpartisystem.
där liksom man har haft råd att införa valsystem som till exempel i både Frankrike, England, Italien, mindre i Tyskland, som har gett extra parlamentarisk styrka åt det parti som vinner valet. Det här ser du oerhört klart i England, där Labour i förra valet fick 32,7% av rösterna och en massiv majoritet i underhuset, i parlamentet. Och det här är liksom vår politisk parlamentariska modell håller på att kollapsa. Någon borde snabbt hitta på någonting. För att de system som då baserar sig på de gamla tvåpartisystemen och som dessutom har en sån här first across, liksom the post system, eller det här franska systemet, eller det italienska där man får extra mandat. Det har kollapsat när det finns för många partier, så det finns inga vinnare. Och det blir bara kaos av allt samman. Tyvärr, sen när du går till andra ändan, och Finland är ju det mest liksom representativ demokrati, mest proportionella valorienterade landet i hela Europa. Och tyvärr fungerar det inte där heller. Krisen är kanske inte politiskt ett riktigt sak ut som i Frankrike, men här är det ju, här och i England, så det är fullständigt omöjligt att prognostisera vad som kommer att hända efter nästa val. För att i vardera landet finns då ett utbrytarparti. Här är det Rassemblement National och i England är det Reform UK, som kan hända, kan ta en fullständigt enorm del av parlamentsplatserna om de råkar ännu få lite till. Eller så blir det som nu att de har nästan inga deputés eller parlamentsrepresentanter. Du har stora partier som attraherar 25-30% av rösterna, som är knappt representerade i parlamentet, men om de får lite till röster så kan de ha en majoritet i parlamentet. Och det är ju liksom inte ett särskilt stabilt system. Och den politiska oredan förknippar du med strukturellt växande underskott? Nej, jag kopplar inte nödvändigtvis det. Jag försöker egentligen andra vägen. Ja. Våra politiska system fungerar inte mera. Därför att i tvåpartisystemet så visste ju vardera partier att efter en eller högst 2 valperioder så kommer vi tillbaka vid makten. Det enda land var det här inte hände var Sverige under den långa socialdemokratin, och det gick ju inte till slut så bra för att sossarna hade kört upp skatterna och ner tillväxten i Sverige på grund av att det aldrig egentligen kom ett alternativ, och då när det sen kom då en kort stund så regeringen Fälldin och det där, så gick det nu inte så bra. Problemet är liksom det att du hade ett system som hade en mycket klar logik. Det fanns liksom grupp A, konservativ, grupp B, socialdemokrater, och de regerade turvis. Och det skapar en egendomlig, rimligt fungerande balans. Den är totalt försvunnen. Du har ingenting annat. Och det här är en av orsakerna till att också de statsfinansiella problemen har vuxit sig. För att i det gamla systemet så visste ju alltid ett parti att om vi skapar allt för mycket problem så kommer vi att bli tvungna att städa upp det själv efter 4 eller 8 år eller någonting. De blev statsbärande. Våra stora socialistiska partier i Europa var något sån här ansvarskännande, för de visste att det är nu främst de som kommer att regera också i framtiden. Och resultatet var att det fanns en förståelse för att man inte kunde göra statsfinansiella dumheter som idag totalt saknas. Men vi har ju våra centralbanker, de kan väl städa upp efter politikerna? Lyckligtvis har våra centralbanker blivit betydligt bättre, men konstitutionellt har de ju inte någon input när det gäller beskattning till exempel. Nej. Kan vi inte bara köra ekonomin varm, ha 4% inflation och på så sätt minska skuldbördan? Jag tror inte det finns någon durabel ekonomisk analys som annat än på mycket kort sikt tror att 4% inflation är bättre än 2%. Det finns mycket som indikerar åt dig att 2-siffrig inflation är mycket illa. Så att någonstans mellan 2 och 10 så blir det illa. Jag vet inte om 4 kanske skulle vara möjligt. Vi lever ju med 3 idag. Ja, men poäng. Inflation är ju inte en väsentlig variabel i den ekonomiska ekvationen. Det är ju någonting som har en effekt bara i en modell som innefattar en icke-rationell förväntningsmekanism. Det vill säga att en del entreprenörer blir lurade av stigande priser och tror att någonting positivt har hänt, då det de facto finns bara mera pengar i omlopp för att förenkla det hela. Och även konsumenterna blir lurade. Exakt. Ja. Och det var därför det var så illa med 0% inflation. Men det var ju rätt bra för konsumenten egentligen. Men vi ska inte fastna vid Frankrike här, men vad tror du händer här i Frankrike? Jag har ingen aning. Alltså en grej är ju
Jag tror att det bästa som skulle kunna hända, och nu kommer jag att få höra om det här när jag säger det här. Jag tror att det bästa som skulle kunna hända att Frankrike är samma som hänt åt Italien. Ja. Att det här liksom populistiska högerpartiet skulle få makten. Men nu har ju de här galningarna här lyckats få en dom mot Marine Le Pen. Som gör att hon inte får ställa upp om inte den hävs innan dess. Frankrike har en mycket egendomlig konstitutionell reglering när det gäller politiker. För att domar som är överklagade verkställs när det gäller politiker. Det är därför Sarkozy satts in i fängelse här. Vilket är ganska obskyrt i det vad vi kallar ett rättssamhälle. Att man alltså i en ofullständig, ofullgången rättsprocess slänger någon i fängelse. Apropå ofullständiga processer, du pratade teoretiskt positivt om att införa tullar. Har du en känsla för hur det går så här långt? Vi är ändå ett halvår in sedan april. Det finns ju ett sätt att svara på det. Titta på kapitalmarknaden, titta på börserna som i april under några dagars tid verkar vara i fritt fall, eller va? Sen dess har vi gått upp så här. När kapitalmarknaden åtminstone verkar helt övertygade om att det här är inget problem. Och det är den bästa prognosmakaren? Nu är ju kapitalmarknaden en plats där all information så att säga träffas och behandlas och där finns ett mycket starkt incitament för den som tror sig ha bättre information än det att agera och göra pengar. Är det meningsfullt för en människa att spekulera i hur börsen ska gå framöver och göra det själv? För det första ska jag säga att jag är ju traditionell sån här effektiv marknadsperson. Jag har gjort akademiskt arbete på det området. Och jag tycker att det är en helt ointressant fråga att diskutera om marknader är effektiva eller inte. För det är klart att de är effektiva. Skulle de inte vara det så skulle det finnas någon där ute som skulle göra massor med pengar på att de inte. Och det här har vi sett i hedgefondindustrin. Det har funnits människor som har utvecklat faktiskt fantastiska algoritmer för att göra pengar på mycket små felprissättningar och gjort massor med pengar. Världen idag är enormt mycket effektivare, alltså finansmarknaden idag är enormt mycket effektivare än de var för 30 eller 40 år sedan då jag började, där det fanns hur mycket ineffektiviteter som helst. Så marknader är effektiva. Men vad betyder det att marknader är effektiva? Är det så här som katoliker och frivilliga eller så? Nej, det är det inte. Poängen är naturligtvis det att vi har ju alla vårt eget sätt att processa information. Vi har alla våra egna övertygelser, våra egna visioner. Och det är klart att vi åtminstone kan tro att vi vet någonting bättre än marknaden. Och så kan vi slå vad på det. För en del av oss kommer det här att vara en förbannelse och de kommer att tappa sitt arv eller vad det är de spekulerar med. Men naturligtvis kommer det finnas de som faktiskt har en överlägsen egenskap att samla till och med små bitar av information som har blivit obeaktat av marknaden och systematiskt göra lite pengar på det. Så att på två sätt svarar jag jo på din fråga. För det första det att verkligt bra människor verkar att ha den här egenskapen. Och för det andra så jag menar folk köper ju lottokuponger och sånt där på mycket sämre odds än börsen. För att även om du tror att börsen är fullständigt 100% supereffektiv så är det i princip ett 50-50 vad du slår. Och det är ju alltså du har ett väntevärde som är ett eller vad, alltså lika med din investering, kanske inklusive en liten ränta. Det där, men då på vilken som helst lotteri så är ditt väntevärde långt under ett. Kan du resonera lite kring börsen och värderingen av marknaden vi står i idag? Vad tror du om börsen? Jag börjar ju förstås med att säga att börsen tenderar alltid att ha rätt. Börsen tenderar alltid, och det här står inte i motsats till vad jag sa för en stund sedan, som ett liksom estimat på det mest sannolika utfallet på sikt så är naturligtvis börsen det bästa. Sen så vet vi alla att en del tunga investerare, en del mindre investerare tenderar tidvis att liksom entusiasmeras av saker och ting som senare visar sig att de kanske inte riktigt var värda så stor entusiasm. Det här har vi ju sett i IT-bubblor och det finns ju de som nu känner oro för att det finns en AI-bubbla eller någonting annat. Ganska ofta visar det sig att sådana här små bubblor uppstår. Alltså det investorer liksom framförallt väl med mindre mängder pengar. Alltså att sätta små pengar på utfall
där väntevärde, eller på strategier där väntevärde är negativt, men där variansen är enorm, det vill säga där om det går bra så får du en enorm massa pengar, är inte irrationellt. För att din nyttofunktion är nämligen S-formad, det är ett långt tekniskt argument, men i poängen, det är inte irrationellt att delta i ett lotteri med ett väntevärde under 1. Därför att om du med låg sannolikhet vinner huvudvinsten så förändrar det ditt liv en gång för alla och totalt. Så att avstå från en liten del av din inkomst, någon procent, för att delta i det här lotteriet. Och det är det här vad de flesta människor gör när de köper lotto eller Men då är det rationellt att spela på lotto alltså? För den enskilde det kan vara det. Ja. Det är inte rationellt att spela på finsk lotto för där är den där payoffen så eländigt dålig. Men det är alldeles klart att det finns ett argument. Det är liksom trivialt att att säga att det är irrationellt baserar sig på en tanke att människan har en lineär nyttofunktion och vi vet att människan har inte en lineär nyttofunktion. Inte heller en nyttofunktion som bara beskriver riskaversion, utan ett faktum är att de flesta experiment visar att en människas nyttofunktion är S-formad. Vilket betyder att vid små pengar så har människor en riskpreferens. Eller va? Och det är just det jag har försökt beskriva. Spelar du med tillräckligt små pengar så kan det vara hur rationellt som helst att ta lite obskyra risker med de små pengarna. Om det lyckas. Men om man ska göra det helt konkret så är det för dig ändrar det inte livet om du skulle få 1 miljon kronor extra. Nej, men för väldigt många människor skulle det ändra livet. Liksom. Nej, exakt. Ja. Men min fråga var hur man ser på marknaden. Jag var ute efter en konjunkturspaning och en riskbedömning utifrån de höga värderingar vi lever i. Och jag förstår det. Det faktum att men du gav mig ett mycket mer intellektuellt svar. Jag vet inte om det var intellektuellt, men svaret på din ursprungliga fråga finns inte. Eller vad? Jag menar, du ska investera. Det är lätt att gå och tala med en penningförvaltare. Han säger att det är klart jag är på börsen. Jag äger S&P Futura. Jag har ingen aning hur de har aktierna så jag köper indexet. Och det finns ju massor. Nu ska jag inte berätta en alldeles kort historia. Jag kommer alltid ihåg en chefsekonom, som i allmänhet chefsekonomer pratar nästan undantagslöst dravel. Men det här var någon Citigroups kille. Och det här är många år, 15 år sedan. Och han sa att han blev ställd hela tiden den här frågan att liksom hur ska man nu förhålla sig till de här värderingarna? Och liksom, är det här inte liksom folk som ska det är liksom folk som ska placera pengar förstår inte riktigt det att stora institutionella förvaltare, för dem är det här liksom en fruktansvärd historia att fundera vart fan de ska sätta sina pengar. Alltså folk kan ha lätt att föreställa sig en person som har investerat i någonting och vaknar kallsvettig på morgonen och undrar hur går min investering i det här techbolaget. Men de har jättesvårt att förstå motsatsen, det vill säga någon som sitter med en jävla hög pengar på ett bankkonto för att han är förvaltare för någon fond eller försäkringsbolag och måste hitta på någon jävla ställe att sätta de där pengarna. Och för ur den här andra personens synvinkel förstår ni att det är klart att liksom det naturliga sättet att om man inte har några andra bra idéer så sätter du 40% i S&P-indexet, 10% på Stockholmsbörsen, 20% i obligationer och så vidare. Det finns inga alternativ för det. Det enda alternativet är att ha det på bankkonto och få 1,5 eller 2% ränta på det. Vi har pratat om att man kanske borde ha varningstexter för det alternativet istället för varningstexter för risken. Som han Lord Mayor i London. Ja. Men okej, jag formulerar om frågan en gång till. Jag tror du verkar gilla när jag trycker tillbaka lite grann. Det får du gärna göra. Vi pratade om att du var duktig på att se moln på himlen inför finanskrisen. Ja. Du fick berömmande fråga av Henrik. Vilka moln ser Nalle på himlen idag? Jag måste ju erkänna att det finns en del värderingar där ute som ser ganska ansträngda ut. Okay? Men eftersom jag inte kan de där teknologierna, jag sitter inte och håller reda på vad alla möjliga startups och sånt sysslar med, så kan jag inte kategoriskt komma och säga annat än att jag har liksom vag känsla för att man kanske ska vara lite försiktig. Och det är ju någonting som det där lite har reflekterats i det faktum att venture capital har ju inte varit
någon höjdare. Det har inte varit någon katastrof, men det har inte under de senaste 10 åren varit något som ens påminner om vad det var där innan. Och då kan man ju knycka på axlarna och säga att jo, venturekapital var så fantastiskt, för då kom ju alla de här Facebook och Google och gud vet vad, och liksom allt bara for upp. Men det är så som venturekapital fungerar. 95-99% av de där grejerna, jag ska ju säga 20% av dem går omkull, 80% blir liksom so-so, 9% blir bra och så liksom mindre än 1% blir superstars. Eller va? Så att jo, du har det är alldeles klart att det finns lite stressade värderingar. Men sen kan man ju säga att det har hänt så mycket lustiga saker. Ta nu det här som har hänt åt försvarsindustrin nu. Och liksom, vilket jag använder en bred definition på, alltså det finns stora delar av verkstadsindustrin som på något sätt är kopplad till försvar, även om det inte traditionellt räknas till försvarsindustrin. Det har ju varit en enorm boom där. Kärnkraft, det är en annan grej. Titta på Rolls-Royce aktiekurs. Den har 10-faldigats på de senaste 2 åren. Rolls-Royce, alltså det är inte mer av de här lyxbilarna, utan det är flygplansmotorer, kärnkraft, turbiner, någonting sånt där, vad där är annat. Och det bara berättar storyn om att vi lever i en... Det är så lätt att komma ut och säga att det är så instabilt, det är så oprediktabelt och Trump är så oberäknelig. Men det finns massor av upside i det här, för de som har gissat rätt. Rolls-Royce var ett bra exempel på det till exempel. Det är alltid mer intellektuellt att vara skeptisk. Jo, och särskilt om du inte kan just någonting om det här, så är det ju skojigt att fördöma allt sammans. För att det är ju inte fråga om det att det är mycket lätt att se de negativa aspekterna av framgång i börsmarknaderna i termer av onödig lyxkonsumtion och sånt där. Är det finska kynnet annorlunda än det svenska när det gäller att analysera och bedöma Donald Trump? Jo, men i motsatt riktning vad du frågar. De är ännu värre än svenskarna. Det vill säga, det går inte. Jag ungefär representerar en minoritet av en person i Finland då jag ibland har sagt att vi kan väl kanske ändå acceptera. Jag brukar säga att jag tycker inte om hans sätt att kommunicera, och det kommer från hjärtat så att säga. Jag tycker att man kan bara ha lite bättre hemuppfostran, för att säga det kort. Men så jag brukar säga att jag är överens om 90% av vad han har åstadkommit. Men jag är som sagt en minoritet av en. I Finland är liksom råskäll av Trump ännu mer prevalent, ännu mer dominerande än i Sverige. Men när du säger att du är överens med honom om 90%, är det av den ekonomiska politiken? Ja, men jag måste säga att jag inte tycker att han har skött sig dåligt i utrikespolitik heller. Nej. Jag menar, vi får se vad som nu sen händer i Palestina, men just nu ser det ju inte helt, jag menar, det ser ju lite ljusare ut än på de senaste 30 åren eller något sånt här. Jag råkar just titta på den här filmen Golda som går på Amazon. Den påminner om liksom hur jävligt det var för 50 år sedan. Ja. Så att det är det, och sen ska vi ju ta en sån här sak. Vi är i Europa, när Trump under sin första presidentperiod började tala med européer och säga att ni måste nog betala lite mer för ert försvar, så kom det ju ett ramaskri från Europa. Så skulle vi européer sätta mera pengar på försvar? Det kommer inte på fråga, det här är ju absurt. En amerikansk president kan inte komma hit och bestämma. Och då talar han om att de skulle uppnå NATOs 2%-mål, eller hur? Ja, och det blir han utskälld för. Titta var vi är idag. Nu ska de använda 5% och alla är lyckliga och glada. Med 1,5 är fel, men i varje fall betydligt högre. Men vad händer då? Alltså, om vi ska spendera motsvarande 5% av BNP på försvar, det är klart det blir jätteroligt för försvarsindustrin, och de kommer även att beställa in en podd eller vad de nu har, orkestrar och så. Men någon måste ju betala det. Ja. För det första är det okej. Det är ju bara 3,5% av det som är egentligt försvar. Det där 1,5 infrastruktur, det är ju sånt som du skulle ha gjort ändå, och nu bara klassificerar, så det är lite bluff. Men det är klart det är precis på det sättet att det är en jävla massa pengar. Och det är klart att det är skattebetalarna som måste betala det. Vilket betyder att med beaktande av hur mycket vi lånar pengar nu, och nu vi betyder europeiska länderna och USA för den delen också, så måste vi ju hitta på någon annan inkomstkälla, eftersom det här med att höja skatter fungerar inte särskilt bra. Men förstår politikerna det? Jag tror inte det finns något alternativ. I Finland finns det absolut inga annat alternativ. För försvar är ju någonting som liksom ligger på en helt annan nivå i den politiska debatten
än alla andra utgifter. Så det är liksom till och med vårt vänsterparti tycker att det är okej med det här. Så att det är klart att det här ställer ett oerhört stort tryck på de offentliga budgetarna som annars också är mycket pressade. Vi ska inte nyttja din gästvänlighet allt för länge. Bara avslutningsvis. Nej, jag har Jag känner som du höll på att slå ihop boken. Nej. Men bara för, när vi var mitt i finanskrisen där 2009, eller nej, 2008 i den mest dramatiska fasen efter 15 september, Lehman och det. Så skrev det så roligt i boken om att Dow Jones-index veckan hade varit en av de sämsta i Dow Jones-indexets historia, med nedgång på mer än 18%. På andpasset började regna. Var du så cool? Ja, vi hade ju en enorm tur på Sampo på det sättet att vi hade sålt vår hela bankdivision till Danske bara ungefär ett drygt år tidigare. Du är en av få som har lyckats lura danskar. Nej, jag har inte lurat danskar. De var, som jag också berättade i den där boken, så jag spelade en mycket passiv roll av att säga nej tillräckligt länge tills vi kom upp till det pris som jag ville ha. Och så gjorde vi den där affären. Så att det fanns inget element av lura, för jag de facto gjorde ingenting annat än sa nej, lyckligtvis tillräckligt länge och så vidare. Men det där, som en konsekvens av att vi då sålde vår bankdivision för dryga 40 miljarder kronor och i början av år 2007 så hade vi ju massor med kontanter. Och en del av Sampos framgångshistoria under det följande decenniet, där fortfarande den mer viktiga delen var att vi verkligen gjorde en bra investering i sakförsäkringen. Men det andra var också det att vi hade pengar när ingen annan hade pengar. Är det man ska ha idag? Ska man ha mycket cash idag? Man ska åtminstone se till att man aldrig blir pressad för cash, för det är ju delvis på grund av bankregleringen så är det mycket svårare att få kredit i en pressad situation än vad det någonsin förut i historien har varit. Samtidigt blir du inte rik utan lite leverage. Nej, alltså det är ju jättefå människor som kan spela med den typs leverage som vi hade före 2008, för att inte tala om på 80-talet. Jag berättar också i boken om en engelsk investor vid namn Robbie Chengis som var en stor aktieägare i Sampo under något års tid då, just före bankkrisen. Han var ju primärt en fastighetsinvesterare och hans liksom genomsnittliga kapitalinsats när jag ungefär försökte räkna mig fram till det var ungefär 5% kapital, 95% lån och fastighetsinvesteringar. Sånt där lyckas ju inte med. Och sen har du islänningarna. Som var ännu värre. Får jag klämma med? Jag har 5-6 frågor. Jag kan ta dem väldigt snabbt. Jag är väldigt intresserad om du har någon tanke kring Nokia och Nvidia. Det är kanske inte din favoritsektor, jag vet inte, men det har ju varit stor. Nej, men det är spännande. Alltså Nokia har ju varit i limbo för evigt nästan. Jag menar, åtminstone sen så där 2010-15 år hade liksom inte egentligen hänt någonting åt den där aktien. Där har nog jobbat så de har städat upp och sånt där, men liksom marknaden har inte tyckt att det var något spännande. Och igår så gick ju då marknaden upp 25%, den har kommit ner 5 idag, men i varje fall det är fortfarande en stor grej. Och det är klart, det där, jag måste för det första utgå från att Nvidia är rimligen professionella, och för det andra så låter det till och med för en person som inte är specialiserad på det där området, för att det skulle finnas rimliga kopplingar. För att det är ju klart att AI och processorer som Nvidia tillhandahåller så är naturligtvis kritiskt beroende av nätverk, och att de där nätverken ska vara tillräckligt snabba och ha tillräckligt med kapacitet. Och där är ju då Nokia en av de 3 stora i världen. Så att det verkar logiskt och det verkar förnuftigt. Men varför köper man upp 10%? Alltså då är det väl bättre att köpa hela bolaget och sen få in lite kompetens? För det första tror jag inte att det skulle gå att köpa hela Nokia. Och för det andra så tror jag att det kan vara mycket klokt. Det är ju inte ens 10%, det var ungefär 5% vi köpte. Och det kan vara mycket förnuftigt egentligen att göra det på det sättet, för att då får du just den effekten nu att du får en boost på aktiekursen, du får en boost på stämningen i bolaget. Du kan de facto skapa en bra stämning kring det här samarbetet, som i värsta fall, om man skulle gått den väg som du frågar om, så kunde det ha blivit en liksom antipatisk reaktion mot ett övertagande eller något sånt där. Så jag tror att vi har gjort det skickligt. Jag undrar, hur stor fördel har man om man har en 5 eller 10% ägarpost i ett bolag?
Är det väldigt annorlunda då än om du bara är kund och säger jag vill köpa dina kablar? Ja, det skapar ju det är ju inte kablar nu för tiden. Nej, förlåt. Men det där, Otroligt elakt. men det är klart det skapar en alldeles naturligtvis annan grund för det där samarbetet. Du kan ju säga, för det första ledet det är ju naturligtvis det att du har pengar i loppet så att säga. Du har 1 miljard som avkastar beroende på hur bra det där samarbetet blir. Så det är ju en bra grej, eller vad du har själv så att säga spekulerat i det. Men sen skapar det ju naturligtvis också en stabilitet för att det finns åtminstone en viss liten liksom, gemensamt intresse i historien. Och det är alltid bra att sätta liksom, lite pengar på bordet när man har ett samarbetsavtal. Är det kul att göra folk förbannade? Du har ju varit lite av en provokatör, säger en del. Ja, jag tycker ju att det beror på lyssnarna och inte så mycket på mig. Jag försöker tycka att det där med att liksom prata luddigt, det är liksom, jag tycker att det är att liksom förvalta folks tid dåligt. Det är liksom, kommunikation ska vara to the point, eller vad? Och att prata luddigt är ju bara att uppta lyssnarnas tid utan att erbjuda dem något innehåll. Men du är ju ganska elak i boken om man ska vara lite kritisk. Och det är inget fel att vara elak. Men jag menar, du kan ju skriva någonting i stil med att liksom, ja, den personen hade ju ett fördelaktigt yttre men ett sämre intellekt. Men typ, jag menar inte att du sa det, men typ så. Ja, inte riktigt sådär. Men jag tycker att om man ska skriva något sån där, en läsvärd memoar, som då inte bara... Alltså min poäng är ju att jag försöker skriva alla de här 3 böckerna är ju liksom baserade på dagboksanteckningar, så det finns massor av liksom inside stories av ett väsentligt ekonomiskt historiskt förlopp, eller var stora affärer som jag har suttit vid bordet och delvis gjort oftare inte kommit i mål. Men det där, för att göra det läsvärt och läsbart för en lite bredare publik, så tycker jag att man måste ta lite färg på det hela. Man kan ju inte liksom bara beskriva människor som liksom han var aktuarie och han var revisor, han var investmentbanker. Man måste sätta lite färg på tillvaron. Och då kommer det kanske just lite sånt här, inte så illa som du försökte. Men Gabbe har ju delvis rätt i att det är lite kontroversiellt att gett ut en bok som också är fantastisk. All cred för den. Jag är då den icke-objektiva journalisten, har vi kommit fram till. Alltså de 10 sämsta ekonomiska teorierna. Det är ju få styrelseordföranden i banker och i andra bolag som har kommit ut med en sådan bok. Ja, men jag har ju ett akademiskt förflutet, så att en del av de här sakerna bara intresserar mig. Och ibland har jag nytta av det, ibland stör det mitt resonemang när jag försöker kommunicera mina idéer. Men det är klart att jag har en viss akademisk ballast från den där tiden. Henrik berörde private credit tidigare och jag frågade dig om risker. Har du några tankar kring fenomenet och oron? Alltså det där, vi är faktiskt delägare, inte alldeles, vi har varit med om att grunda en brittisk private credit-fond och vi är equity-ägare i förvaltningsbolag och sen har vi pengar i fonden. Och när vi grundade den, det var min son som tyckte att det där var en bra idé och han hade en god vän som var en av de grundande partnerna dessutom, så vi liksom hade en hel del som vi kunde prata med. Och då förstod jag inte egentligen det där. Jag tyckte att det var lite originellt att liksom man skulle tro att man skulle hitta en nisch att ge kredit liksom någonstans mellan equity-investerarna och bankerna. Jag förstod ju, jag har varit med om att lansera mezzanin liksom kredit som ett koncept. Men de här sa att inte ska de alls investera i mezzanin, de ska ge seniorkredit. Och då sa jag, liksom, vad är det? Det är banker som ger seniorkredit. Men det här var alltså före den här stora regulativa tsunamin. Så det var liksom rätt tänkt, för det visade sig att bankerna kan inte mera ge liksom lite mer riskabel seniorkredit till exempel private equity-firmor som gör uppköp eller andra företagsköpsammanhang. Utan bankerna säger nej. Det där vi har inte tillräckliga säkerheter, det här kommer att konsumera så mycket kapital att vi kan inte ge den. Och då har det liksom öppnats en stor nisch som liksom egentligen är en ny, du har aktiekapital, du har liksom dyr mezzaninkredit, kapitallån och sånt där. Och sen har du liksom traditionella banklån. Men nu finns däremellan en liksom delvis riskbärande eller dåligt liksom
en liksom kredit med sämre säkerheter än vad banken kan acceptera. Och den visar sig att det här segmentet, om det är skickligt skött, kan vara mycket lönsamt för kreditgivare. Men tänker du på CLO nu eller på private credit? Nej, det här är private credit. Det är private credit? Ja. Och det är liksom, det är bara intressant hur liksom, det är att bankerna måste retirera därifrån. I och med att det har blivit för dyrt i termer av regulativa begränsningar och kapital. Så har det öppnats upp en nisch som då har plockats upp av private credit. Och det är naturligtvis det är lite för tidigt för att ge en slutligt utlåtande om det här. Men det vad jag har sett av det så fyller en oerhört viktig liksom, roll och uppvisar en god lönsamhet. Du måste läsa väldigt mycket. Jo, men mest är det som inte har någonting med det här att göra. Hur mycket läser du om dagen? Ja, det varierar. Då när jag är här så här och har ganska lugnt så läser jag kanske 3, kanske 4 timmar per dag. Men även när du var som mest... Ja, du menar det här var att läsa böcker? Sen läser jag förstår. Okej, det här är utanför Wall Street Journal och Financial Times. Och det. Hur mycket lägger du tid på det? Medieläsning? Inte så mycket nu för media. Det börjar så jävligt dåliga i många av de där tidningarna. Men det gör jag på morgonen. Sen att jag använder högst en halvtimme på alla de tidningar jag läser. Vilken är bäst? Eller minst dålig? Tidning då? Ja. Nu det blir någon amerikansk tid. Alltså nu ska jag vara för en gångs skull politiskt korrekt och säga att jag brukar alltid när jag flyger, så lustigt nog, så jag börjar läsa New York Times ibland. Och den är ju liksom liberal och anti-Trump och sånt här. Men det är bara en jävligt alltså det är en välgjord tidning och där är journalister som kan skriva intressant. De har liksom teman som jag märker att jag använder en halvtimme på att läsa New York Times. Vilket, även om jag skämtar att den är vänster och allt möjligt sånt här. Men det där, den är bra. Financial Times är inte dålig, men den är liksom tidvis ansträngande, så här liksom lite faktiskt. Martin Wolf blir galen till exempel. Det där och så vidare. Du och jag har faktiskt träffat honom tillsammans en gång för några år sedan i Helsingfors. Ja. Men när du var som mest aktiv som styrelseordförande och tidigare som vd på Sampo, du verkar ju ha varit otroligt strukturerad eftersom du var på jakt hur mycket som helst och du liksom... Jag var nog inte så mycket på jakt, det är bara det att det är också jakten. Det är lite som om när du skriver en memoar, så naturligtvis det kommer igen tillbaka till det där, samma som om du skulle dirigera en film. Man kan ju inte sätta alla händelser, liksom transferera det in dem i samma styrelserum. Det blir jävligt tråkigt för läsaren. Utan man måste ibland sätta liksom huvudpersonerna in i en lite annan omgivning, även om jag gör inte det fiktivt utan de faktiskt utspelar sig där. Men jo, som ordförande har jag någonsin påstått att jag jobbar liksom 40 timmar av veckan då jag var ordförande, fast jag var ordförande för 3 stora bolag samtidigt. Förlåt, vadå? Du spenderade 40 timmar? Ja, jag har aldrig påstått att jag skulle spendera 40 timmar på jobbet. Nej. Under de åren när jag var ordförande. En ordförande ska inte hålla på. Det är en svensk absurditet att ordförande är sådär halvt vd. Ordförandens huvudsakliga jobb är att se till att det finns en bra vd. Har du en bra vd så kan du vara på jakt. Jag förstår bara inte varför det behövs så mycket folk i en styrelse i så fall. Om det bara handlar om rekrytering. Jättebra poäng. Får jag säga att jag säger också i boken på ett ställe och läser den noggrant att större del av de människorna gör absolut ingenting. En styrelse överlag är ju inte ett operativt organ. Utan det är ju ett slags sista försäkring mot det att den verkställande ledningen börjar göra dumheter, tar över makten och börjar göra någonting som inte är i aktieägarnas intresse. Så att egentligen är styrelsen mer av en frivillig brandkår än ett operativt organ. Och det sorgliga bara är det att framförallt bankregleringen gjorde ju styrelsen till ett extremt operativt organ. Vilket totalt förstörde styrelsens liksom, vision av de större sakerna och större saksammanhangen, för de höll bara på att fokusera på en massa regulativa detaljer. En styrelse består av en hoppeligen skicklig och erfaren ordförande som kommer väl överens med sin handplockade vd och håller ett öga på honom.
men låter honom rulla bolaget. Och sen behöver han kanske 1 eller 2 styrelsemedlemmar för att prata med då när någonting händer och för att lite utbyta. Som ett litet bollplank? Eller? Som bollplank och som ett liksom, men det är att liksom du skulle sitta i en styrelse med liksom 8-12 personer där bara många är valda dit av några helt andra orsaker än att de verkligen skulle kunna den där businessen. Det blir ju aldrig något bra. Jag skulle vilja avsluta med en konjunkturutblick. För när jag läser bolagsrapporterna nu så klagar alla som har någon verksamhet i Finland med på att finsk ekonomi verkar gå ganska knackigt. Jag vet inte om du delar den bilden och nu kan jag ge mig någon framåtblickande tanke kring Finland respektive Sveriges ekonomi. För det första måste jag få opponera mig. Du använder ordet konjunkturutblick. Finland har haft 0 ekonomisk tillväxt i 18 år. Det är inte en konjunktur. Så kan vi spola begreppet konjunktur. Men du gillar inte begreppet konjunktur? Nej, det gillar jag inte annars heller. Nej. Men 18 år är inte en konjunktur. Är vi överens om det? Ja. Okej. Det är helt otroligt. Det börjar bli världsrekord. 18 år har 0 tillväxt. Frankrike är rätt nära där också. Nej, de har någon procent. Ja, och det är klart, det här är inte unikt. Liksom, hela Europa lider ju av lite av det här. Nu har ni också Sverige till och med har tillväxten kommit ner och så vidare. Men Finland, jag har faktiskt i Finland sagt att Finland är den sämsta eleven på en hjälpklass. Och liksom hjälpklassen är då hela Europa och vi är sämst. Vad som har hänt i Finland är en kombination av några stora chocker, varav de som skedde liksom långt bak i tiden. Var den mest uppenbara var Nokias liksom fall från extrem eminens till tråkighet. Och det skedde cirka 2010 eller något sånt där. Jag menar, det var ju en lång process. Och det att Nokia, liksom, hela den tillväxtimpetus som kom från Nokia, den var borta. Men om du skulle ha en något sån här dynamisk ekonomi så skulle den ju nog korrigera sig på 5 år. Att liksom, det finns så mycket exempel från ekonomisk historia som helst när det kommit stora chocker i någon ekonomi. Och om saker och ting fungerar något sån här rimligt och flexibelt så efter 5 år är liksom sysselsättningen tillbaka och tillväxten normal och sådär. Det finns också undantag. Men de undantagen eller motsatta exempel, men de beror på samma sak som i Finland. Har du konstruerat en omgivning som inte är attraktiv för investeringar genom beskattning, reglering, i Finlands fall sen dessutom en ointressant plats i världen, särskilt efter det att Ryssland har börjat bråka, för vi är ju liksom sista busshållplatsen. Så i slutet så att det är inte så bra. Ett faktum är det att vad som har hänt att massor med kapital har flyttat ut ur Finland, massor av kapitalister har flyttat ut från Finland, jag inkluderat. Och slutresultatet är helt enkelt det att det har inte varit så spännande. Nu kommer jag då till din så att säga lilla följdfråga. Jag ser nog ingen orsak för att vara så där exceptionellt optimistisk framöver heller. Vi har haft nu en borgerlig regering som har suttit nu i dryga 2 år, som har gjort alla de rätta sakerna. Jag har också någonstans offentligt sagt att det är det bästa regeringsprogrammet på 50 år eller något sånt där. Men tyvärr är skalan av problemen så pass stort, vilket de här 18 åren berättar någonting om, att de åtgärder man har gjort har tyvärr varit för små. Och därför ser du egentligen ingen liksom, effekt av de här åtgärderna i vanliga makrovariabler. Sysselsättningen är sämre än den var för några år sedan. Tillväxten är fortfarande patetisk under 1% per år. Och så vidare. Jag har ju fått Nordea i alla fall. Ja, men det är ju liksom det att det där med det är viktigt för Nordea att ha hemvist på ett ställe där banken inte är tvungen att betala extra avgifter för att vara där. Men för den finska nationalekonomin spelar det ju inte någon större roll för att Nordeas verksamhet ligger precis på samma ställen som förut. Om kanske 50 människor har flyttat till Finland på grund av det här så liksom det är storleksordningen på den stora förändringen utgående från perspektivet av den finska nationalekonomin. Det är liksom ingen stor grej. Vi måste tacka så hemskt mycket. Det var ett väldigt intressant samtal. Och vad tar du med dig? Att det är bra att ta risk. Bland annat.
Jag tar med mig andra saker också. Det var, och därmed tackar vi förlåt. Nej, jag tänkte säga, men det är bra att ta risk men på ett förnuftigt sätt. Ja. Och på ett sätt, kom jag ihåg, jag talar om small money gambling. Ta risk med små pengar. Diversifiera med de stora. Och att Nalle Wahlroos slår ett slag för Lotto. Nej, så var det inte riktigt. Vi vänder blad. Stort tack Nalle. Jättetrevligt. Och vi säger, nu tar vi helg, fast det brukar man säga på tisdagar. Nej. Säger stort tack bara så är det bra. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.